Stig in till väskmakarens värld av väskor, handskar, plånböcker och mycket mer. Väskmakaren erbjuder utöver Norrköpings största utbud av resväskor, även handväskor, skolväskor och alla andra sorters väskor för alla åldrar och behov. Välj bland vårt stora sortiment av det senaste, stort som smått, rymligt, praktiskt, trendigt och snyggt. Det du söker har vi. Välkommen till Väskmakaren på Drottninggatan 56.